Hejsan. Jag har gjort några kort. Och stilen är väl vintage, lite maskulint. Men även med blommor och blad. Jag behövde lite nya kort. Och jag behövde tömma lite av mina pappersrester som jag har sparat. Så jag tänkte att jag skulle snabbt visa dem och sen kan vi göra ett tillsammans. Ska vi börja här nere? Nu vet jag inte alla papper var de kommer ifrån eftersom det är bitar, men jag tror att det här är från Prima. Och den tror jag är från Reprint. Den blomman har jag gjort för något år sedan. Och så lite kugghjul från Tim Holtz. Och så en sån här sisal från en blomsteraffär. Och den har jag satt på svart kortbas. Här är lite mer romantiskt. Också Prima. Och en sån där räfflad karlstock. Och så lite såna här bilder. 49 and Market tror jag den är från, den blomman. Och detta här är på en kraftfärgad kortbas. Här är också kraftfärgad kortbas. Samma bild från Reprint. Men denna gången lät jag klockan vara kvar. Och kugghjul från Tim Holtz. Spets lite så. Och här har vi ett till. Också från papper från Prima tror jag. Gamla papper är det. En dekoration från Tim Holtz tycker jag passar bra där nere. Och sen är det sådana här chipboard dekorationer som jag har många av. Som jag aldrig använder, men jag tänkte nu får jag faktiskt göra det. Och så lite bling. Och de här hörnen är från en gammal hörnstans från EK Success. Här är ett fyrkantigt. Lite papper. Jag tror också det är från Reprint. En doily och lite blommor. Så den känns ju lite mer vintage kvinnlig. Och så på en vit kortbas. Papper fortfarande från Prima. Det är alla mina album. Jag tror det är små bitar som har blivit över. Som jag har sparat på. Och sen är det en blomma jag också gjort för ett tag sedan. En liten sticker och ett metallhjärta. Och så lite bling. Kraftfärgad kortbas. Jag tycker om kraftfärgad kortbas. Den här är svart. Och det är samma papper i bakgrunden som till den. Också en blomma jag har gjort för något år sedan. Fortfarande samma papper. Lite mer vintage kvinnligt i denna med en halv doily och så spets och sådär. Detta här tror jag är Seven Dots Writers Block. Jag är inte säker. Och det är en sån här från ett sånt där sticker. Som jag tyckte passade bra där. Svart spets och lite pärlband. Bling och en nyckel. Kraftfärgad kortbas. Och här har vi en vit kortbas också fyrkantig. Det är väl samma papper som den. Här har jag stansat med en sån kantstans. Svart karlstock satt bakom. En liten svirvel. Nyckel och lite så.
Ja, det var vad jag har sysslat med. Och nu tänkte jag alltså göra ett där jag filmar hur jag gör. Jag tänkte göra kortet efter en skiss. Och jag flikar in ett foto på den skissen här. Och pappersresterna jag hittade. Ja, vilen är ingen pappersrest utan den är från Reprint Vintage Transport. Och det är den. Jag skar bort mycket av det svarta. Jag ville ha den lite mindre. Jag ville nämligen sätta den på en bit cardstock svart så att den skulle kunna komma upp lite. Sen hittade jag en bit från det papper som jag använde till de andra korten. Så jag tänkte det kan jag ju ta. Det skulle ju vara en remsa. Men för att förstärka den, alltså känslan av den, så tänkte jag sätta den på svart cardstock. Och sen skulle det vara ett band och då ville jag ta en kedja. Och sen skulle det vara en rosett och jag kommer till sätta två sådana kugghjul istället. De andra papperna är också pappersrester från den övre är ett julpapper från La Blanche. Jag tycker om de här harlekinmönsterna och jag sparar på stenciler och papper och stämplar. Den undre delen tycker jag är jättefin och den är från ett papper från Reprint. Ska vi se här, ja. Det är från det pappret. Med höstlöv. Så då ska jag till så. Så att den passade. Sen skulle det vara sådana här vimplar. Jag tänkte man kunde göra några sådana kanske. Ja, vi tar dem sist i alla fall. Vi kan sätta den. Och jag använder bokbindarlim. För det är ett bra lim och det är inte så där. Det blir inte bubbligt. Tycker jag. Men jag har märkt att vissa kortbaser är lite ömtåliga eller tunna på något vis. Inte denna så mycket, men så här när jag limmar ner det lagret så använder jag tejp. Men så sätter jag lite lim här på hörnorna. Och nu medan jag gör kortet så sätter jag på lite musik. Thank you.
Thank you.